Så sen jobbar de varann sju. Nej, det är svårt det förstå. Men en annan, en har full bra lite vett. Och huvudet har en full fått. Fört det krise i när det är något lätt. Som när folk till exempel har brått. För jag är törpare jag och jag har det så bra. Jag ligger på soffa för så ska det vara. Och gräser det växer och rögen han gror. Och mor och mal kaffe och grisen blir stor. Åh ja ja, hör hur det blåser i träna idag. Åh ja ja, det blåser i träna. Som inte kan räkna ut vad i hundan de har så pass ont om de. För den tar full i alla fall slut. För jag är törpare jag och jag har det så bra. Jag ligger på soffa för så ska det vara. Och gräser det växer och rögen han gror. Och mor och mal kaffe och grisen blir stor. Åh ja ja, åh ja ja. Skapligt bra. Fast den får nog lite ont där bak. Men besvärligheterna för att försöka klara av. Nej, nej, under ett himlens tak. Ge sig in i skogen är ingen idé. Nej, inte det, det säger jag stopp. För åket ihop några meter med ven. Ja, den tar det sen och eller upp. För jag är törpare jag och jag har det så bra. Jag ligger på soffa för så ska det vara. Och gräser det.